Nu ska jag visa hur du låser upp färdskrivaren. Då stoppar du i företagskortet i fack 2. Kommer företagsnamnet. Den talar om att det företaget är låst. Färdskrivaren är låst i företaget. Så. Då var det klart. Sen bara trycker du ut kortet ur fack 2. Och då frågar de om du vill avregistrera företaget. Och det ska vi göra. Vi ska ju låsa upp den. Så du tar pil ner till ja. Trycker OK. Företag avregistrerat. Och sen kommer kortet ut. Så enkelt är det att låsa upp en VDO-skrivare.